Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Milton, dags för match igen. Hur har matchdagen startat? Nej, men vi har startat med en samling här nu och sen lite boxplay och powerplay nu på morgonen. Sen lite is nu och sen är det vila upp till match. Vad blev det till frukost? Det blev gröt faktiskt. Sen någon macka och några ägg också. Frölunda hemma här i Bern Arena ikväll. Vad är våra nycklar för att vi ska ta 3 poäng mot Frölunda? Nej, men jag tycker att vi måste spela ett spel som vi gjorde mot Rögle sist. Få ner puckarna djupt och jobba därifrån. Vara aggressiva från början liksom och köra därifrån. Din kedja med Lajonen och Wikman har fått mycket beröm här på slutet. Hur känns det för er där ute? Nej, men det känns bra. Jag tycker vi har kommit ihop bra som line nu. Vi är tre gubbar som har ungefär samma spelstil, så det är enkelt att spela där ute med. För några veckor sedan fick du dra på dig landslagströjan igen och representera Sverige. Hur var det? Nej, det är alltid mäktigt. En ära såklart. Och det var 4 bra matcher vi spelade nere och en bra läropeng. JVM närmar sig. Är det något som hänger i bakhuvudet nu, Milton? Nej, det är väl inte något man försöker tänka på just nu. Nu försöker man spela sitt spel här och försöka göra det så bra som möjligt och vinna matcher här i Örebro. Vi går och väntar på första målet i SHL från din klubba. Sker det ikväll? Ja, vi får hoppas det. Härligt Milton, stort lycka till ikväll. Tack.